Vi tar gärna. Staden där studerar man. Där har man sin fabrik. Där har man sitt kontorslandskap. Sin marknad, sin butik. Man talar om sin marknadsdel, sitt jobb och sin säsong. Är det konstigt att man längtar bort någon gång? Säg, är det konstigt att man längtar bort någon gång? Betong. Det är konstigt att man längtar bort någon.